Läsning ur Att kunna känna doft av frostrosor av Mariana Mattsson, kapitel 21. Min sann ingen skitsak. Mina höll på att bli omkullsprungen när hon klev ut genom garagedörren. Oj! Hoppsan! Tjena, tjena! Löparen som kommit springande förbi henne satte fart mot nedförsbacken från Bränna, medan han hojtade baklänges. Är allt bra annars? Jo då, gastade Mina tillbaka mot löparryggen som försvann ur sikte. Bra, ha det! Medan hon rullade ut elmoppen Julia från garaget tänkte hon på Lukas löpare. På att han, precis som hon, till mångas förvåning hade flyttat tillbaka till Ackartjärn. Fast inte så förvånande för Ackartjärnborna förstås. För dem var det helt naturligt att vilja återvända hit. Efter några års tvångsmässig förvisning till plast- och stressamhället. Lukas var något år yngre än hon. Och de var släkt förstås. Tremänningar. Fast oväntat nog från två håll. Lukas pappa var från byn och kusin med Folke. Men hans mamma, Monica, var dessutom kusin med Minas mamma, Fredrike, och kom precis som hon från tyska Aachen. Så när Monica hade kommit upp för att hälsa på Fredrike hade hon träffat Lukas pappa och blivit blixtkär. Äktenskapet hade dock inte hållit så länge. Monica hade flyttat tillbaka till Aachen efter skilsmässan med Lukas i bagaget och återgått till sitt jobb som matematiker på universitetet där. Lukas hade väl varit en 5 år då. Men varje sommar och jul hade han kommit resande för att hälsa på sin pappa. Så den där kärleken till fjällen hade han visst fått djupt inpräglad i själen. Eftersom han nu valt att flytta hit. Dessutom hade han med sig en fru och 2 tvillingbarn. Kati hette visst frun. Mina hade inte hunnit träffa henne än. Hon hade bara sett henne på håll när hon kommit ridande längs vägen. Rakryggad, ett fräknigt ansikte och kort spretigt hår i knallrosa. Hon såg ut som ett stoppljus till häst. Mina lastade grep och kultivator på Julia och drog iväg i samma riktning som Lukas. Medan hon körde ner för backen bestämde hon sig för att göra sig ett ärende ändra dagen bortåt Ansia för att bekanta sig med Neon Kati. Dessutom var hon nyfiken på logen som de hade omskolat till boningshus högt uppe på gräddhyllan. Med mäktig utsikt över trappforsen. Vad var det nu Folke hade sagt att den kallades numera? Hon grubblade. Nere vid trädgårdsmästarvillan kom hon på det. Solia, den soliga liden, så var det ju. En timme senare stod Mina mitt i skiten och kände sig jublande glad. Nästan så att hon skulle vilja kasta sig på rygg i högen, veva med armarna och göra en lortängel. Men hon nöjde sig med att tralla en stump medan hon skottade över dyngan i traktorkärran. Det var Sara Kajsa som hade beställt lasset av bonden i Kradsele. Prima vällagrad koskit. Riktig skit, ingen flytdynga. Från fjällkorna som gick ute på deltat och betade i midnattssolen under sommaren. Lätt uppblandad med grus och skifferkross så att den blev luftig och porös. Sedan mixad med en del mogen kompost från Bränna. Där Folke hade gjort en 20 meter lång kompostlimpa av kvistar och grenar, gräsklipp och ensilage. Löv och hönsskit. Resultatet var fantastiskt. Det vimlade av maskar och jorddoften var ljuvlig att inandas för en trädgårdsingenjörs näsa.
Mina kastade ett sista spadtag i kärran och lät spaden följa efter. Sedan sträckte hon armarna mot himlen i en segergest, utbrast i ett tjoho medan hon hoppade ner från högen. Hon hörde ett skratt och vände sig om. Lukas kom gående längs gången, ledande en cykel. Han flinade glatt. Löparkläderna var utbytta mot jeansshorts och rutig skjorta och håret var nyduschat lockigt. Här är det då någon som är glad fast hon står upp till knäna i skit. Jajamän, det här är lycka för en trädgårdsmästare. Mina lät sig inte störas i arbetet. Om man avbröt sig så fort någon kom och ville prata så skulle det inte bli mycket vettigt gjort. Hon klättrade upp på den lilla lätta gräsklippartraktorn som de använde för att köra inne på de skifferplattebelagda gångarna runt växthuskåtan. Där gick det inte att köra med en vanlig tung jordbrukstraktor, så därför hade bonden fått tippa av lasset utanför trädgården och Mina fick sedan lasta om på den lilla vagnen. Hon körde fram till raden av trekantiga odlingslådor som omgav växthuskåtan likt ett pärlhalsband. Lukas följde efter och när Mina började skotta ner jord i en av lådorna sök han tag i en annan spade och hjälpte till. Fort hade de gemensamt tömt kärran och innan Mina hann blinka var Lukas uppe på traktorn och drog iväg för en jordpåfyllning. Tre vänder senare tyckte Mina att det räckte. Tacks för en paus. Hon plockade fram två flaskor med rabarberdricka ur ryggsäcken som stod lutad mot en av sittbänkarna utanför kåtan och gav den ena till Lukas. Hon drog upp ett kakskrin och satte sig sedan ner på bänken. De drack sig otörstiga. Och du är toklycklig över att vara hemma i Akkarsjärn igen, började Lukas och tittade muntert på henne. Nina nickade med eftertryck. Det kan du lita på att jag är. Lukas leende blev bredare. Och alla dina kompisar tyckte förstås att du författade ett jätteklokt beslut som åkte tillbaka hit till vildmarken. Nina skrattade högt. Du, inte en enda. De tyckte jag var galen, komplett tokig, hela bunten. Nej, förresten, kom hon på. Min professor i Skottland, han tyckte jag var klok som for hem med mina kunskaper för att testa och använda dem i det riktiga livet, som han sa. Respekt, klok gubbe. Lukas nickade långsamt. Jo. Mina knaprade på ett havrekex och tittade nyfiket på honom. Fast det var väl likadant för dig. Dina lagkompisar fattade väl inte heller varför du ville hit. Nej. Idiotförklarad blev man ju av de flesta. Fast vem det är som är idioten kan man verkligen undra. När man sitter här i färsk luft, hör fåglar som sjunger och kan dricka riktig rabarbersaft istället för sliskig energidryck ur plåtburk. Mina skrattade igen. Jo, det är sant, tyckte hon. De satt tysta en stund. Och njöt av klokskap och utsikt. Det räcker ju att man har gjort allt det där och sen kan välja något annat liv, tyckte Lukas. Jo. Mina funderade. Alltså, när folk tycker att det är bortkastat att först åka härifrån och plugga och ta sig ända fram till en avhandling och sen åka tillbaka, då säger jag alltid att det gör ju inte ont med bildning. Lukas skrattade till och nickade. Mina fortsatte. För man utbildar sig ju inte bara för att få något jobb, utan för att lära sig något som man har nytta av. Och jag har mycket mer nytta av mina kunskaper här än jag hade haft någon annanstans. Och roligare har du nog också, tyckte Lukas. Definitivt. Lukas kned sig på knät. Mina såg de vita ärren runt knäskålen nedanför shortskanten.
Hur är det med knät? Har du ont i det? Nej, det blir möjligen lite stelt ibland om jag sitter länge. Fast det gör jag ju aldrig. Jag håller ju alltid igång på olika vis, så det är ingen fara. Var det därför du slutade med fotbollen på grund av knäskadan? Undrade Mina. Nej, det var snarare ett bra tillfälle att tänka till. Det är så vansinnigt trist och monotont med rehabträning. Och jag hade ingen lust att sluta som ett likadant skadevrak som en lagkompis. För han hann aldrig mer än komma tillbaka på plan, så var han skadad igen. Bara börja om med en ny operation och ny rehab. Tjurskallig och envis som en dåre. Lukas skakade på huvudet och drack upp resten av drickan. Sen blir man less också till slut. På vad då? Undrade Mina. På hela geschäftet runt omkring. Man är som en maskin som hela tiden ska leverera. Faktiskt tappar man lusten, man aldrig kan få vara nöjd. Hur menar du? Jo, även om man har gjort en kanonmatch eller vunnit en viktig seger, så ska man direkt lägga det bakom sig och fokusera på nästa match. Nach dem Spiel ist vor dem Spiel. Efter match är före match. Så lyder mottot. Han skrattade till. Det var helt sjukt ibland. Vi kunde ha blivit mästare och vunnit Bundesliga för femte året i rad. Och ändå var det en misslyckad säsong för att vi inte vann en trippel och tog hem pokalen och Champions League också. En ligaseger skulle andra lag ha varit glada och stolta över. Men i Bayern rög det inte. Så trist, tyckte Mina. Jo, helt knappt. Och du saknar det inte? Undrade hon. Nej. Jag trodde nog att jag skulle göra det ibland, men faktiskt kändes det mest som en lättnad att få lämna alltihop. Jag har ju haft allt det där, fått leka med bollar, bli stor idol, fått resa och tjäna en jädrans massa pengar. Nu vill jag ha ett annat liv. Mina visste ju att han hade varit med och betalat en del av växthuskåtabygget, så hon vågade sig på en rättfram fråga. Och är du rik fortfarande? Lukas flinade. Nu har jag så jag klarar mig. Resten av livet om jag vill och hushålla klokt. Och inte plötsligt inbilla mig att jag ska bli finansexpert och stor spekulant på börsen. Och sedan investera i ditten och datten. Han betonade ordet med ironi. Sedan slog han ihjäl en mygga på vaden och sträckte ut benen framför sig. Nej, jag har sett tillräckligt många spelare som har satt sprätt på pengarna och sen slutat som deltagare i djungelcamp eller något annat förnedrings-tv-program. Efter tredje skilsmässan där exfrun stuck med de sista korvörerna. Mina fnissade. Så nu satsar du slantarna på en växthuskåta i Ackarkärn istället för en ny supermodellfru. Lukas flinade. Jajamensan. Är det förståndigt det? Undrade Mina retoriskt. Absolut. Det var en skitkul idé. Och värt allt bara för att få vara med och klura på hur den skulle kunna bli verklighet. Och om man sen får några glasar vindruvor och en flaska färskpressad druvjuice, då är det bättre ränteutdelning än i vilken bank som helst. De skrattade båda. Ja, men du fick ju tydligen några kronor över till en massa solpaneler också. Lukas log brett. Mina tänkte att han såg helt enkelt väldigt lagom snygg ut. Och var precis så där lagom trevlig. Einfach nett, en trevlig pojk, skulle mamma ha sagt. Jo, precis. Solel och vindkraft och lite skog som blir ved och virke. Jag har precis tagit över hela hemmanet efter farsan. Fast han får ju bo kvar i gamgården så länge han lever. Vi har ju inrett trösklogen åt oss. Jaha, så nu kan du kalla det för hemmansägare då istället? Undrade Mina glatt. Loka skarvade och daskade till henne på låret. Ja, jo men visst. Hemmansägare Lukas Hardy.
Mina kastade en blick på klockan och gav till ett utrop. Oj, är klockan så mycket? Jag måste hem. Hon kastade spadarna på traktorkärran, krängde på sig ryggsäcken och hoppade upp på traktorn för att köra bort den till trädgårdsmästarvillan. Vi syns. Jag kommer förbi och hälsar på någon dag. Gör det. Hej. Hon såg den nyblivne hemmansägaren äntra cykeln och trampa bortåt Ansia i en rasande fart. Hon log. En del av den där idrottsmentaliteten satt nog ändå kvar i honom. Nya hastighetsrekord, till exempel.